Skulle vi faktiskt kunna stanna och buffa upp innan vi springer in? Typ här vid ågrusarna. Jättebra. Det kommer ju ta 3 minuter om ni vill ha. Nej, men vi kan Bismasken och Uramir kan buffa också. Det gör inget att det blir lite lägre level. Du får en här och så buffar vi upp. Bara börja bränna på isken. Ja, det är för fan en chest här, grabbar. Ja, vänta, nu ska vi rolla för den. Oj, jävla 99. What shit, fuck. Nej, den fick på min kista. Väck på min kista. Oh, 3 greater healing points. Den där pajen, den är dyrbar. Så. Ja, men nu visst, vi rollar. Ja, vi drar nu, vi väntar på folk mountar bara här bort. Fuck. Jag wasteade min bra roll där på 99. Ja, den... varsågod Per Axel, du kan få lite... Pingla, let's go. Tack, grabbar. Jag bara så. Vi är inget i rampen och så väntar vi in hela gänget som vanligt. Suid och Pinglan där nere bak. Har ni mic eller? Ja, jag har mic. Nej, det är bra. Det är bara hojta om ni får några hordes där. Ja då. Jag ändrade den så den inte lät för hela tiden. Var det Praxis som hade cancermicken? Ja. Du, Matte, jag har köpt nytt idag. Oj! Ja, det är det sjukaste ljudet jag har hört en mick göra någon gång i mitt liv. Ja, det var det. Det är en dimension till helvetet som öppnades eller någonting i din mick. Det är bara dialekten kvar, men det kanske inte Black Friday kan lösa. Hors käften. Den micken är redan slut. Det är svårt att få tag på. Det kul av SFI ha Black Friday. Åh oh, ja, vad roligt. Mongol. Chest till höger, grabbar. Ja, vi håller. Hallå. Lenos. Har du 300 på yxhelvetet nu, eller? Nej! Vänta lite, hörni. Vi samlar här bak. Jag blev ju gräskad. Jag rundar armar för det. Ja, det får vi upp i början bara. Och så jag bara säger, jag köpte en yxa på auction house innan jag drog iväg. För att säga, dual wieldar. Så köp jag en main hand! Så jag hatar, alltså det är svårt att hata sig själv mer än vad jag gör. Det är bara för att du ska slida ner ägget på en eliten. Stressa han mig att jag ska slänga i mig pizzan så kan inte han fixa det själv ens. Ja, men hade du fixat det när jag var online, då hade jag klarat det. Asch. Istället. Och här inne är alla så jävla nyfikna på vad som finns här inne så alla smyger in. Ja, exakt. Jag tror att det är så här escape room liksom. Vi kan springa på kabeln här hela vägen ner så ingen råkar dö. What? Ja, eller så hoppar vi bara lavan. Nej, vi hoppar va. Skutt. Ja, skutt på gubbe. Oui.
kändes knappt. Så, bara så du vet nu, Argo, så har jag tagit bort den här jävla details. Jaså? Ja, men det funkar ju ändå inte. Visar det ändå inte direkt någon. Ja, förrätt. Ja, okej. Okay. Jag använder den istället för recount numera. Jag ställer den så att jag tycker att den är väldigt... ni väljer den som ni gör mest damage på. Ja, exakt. Fan vad bra, men... fan vad bra den är där! Nej, men den kan visa GPG:n jag har lagt här på sidan av skärmen när jag vann förra veckan. Det är min favoritmäte. Ja, 267 weapon skill. Tror ni funkar på de här level 63 mobsen eller? Såg du vad jag skrev eller? Nej, jag skrev det då. Att när det är single target så kan du låta sacka main tanka, till exempel corehounds, och så kör du weapon skill. Ja, ja. Säger ni till när jag ska off-tanka eller? Vad sa du? Ja, säger ni till när jag ska off-tanka? Ja, det är... Kolla, ska vi köra en Molten Core Run? Ja, exakt. Vissa bossar. Får se om det blir du eller Valpen. Ja, ja. Med Pixel-gildet. Jag är medbjuden som level 56. Väldigt generöst. Ja, om inte jag finns med på healing-mätaren idag efter alla buffar som görs så vet ni vad. De hade lite... dåligt med folk, så att jag fick joina. Hur går det, mentor? Någon annan som man häller mick där. Är du arg på micken, eller? Plocka ur den ur fickan, bara. Jag kommer kanske vara lite disträ, för jag vill gärna lyssna. All right. Vad de säger. Vart fan till är mig. Alla? Så jag kommer kanske inte prata så mycket, men ni får gärna hänga på och se och skriva. För att lära er nu. Svarar jag när jag har. Det är ändå alla som... Ja, jag sa det. Det drar mig bara som... Precis, och så var det några som blev sena, tror jag, raketledaren. Mm. Raketen. Jävlar. Inte så jävla raket. Oj, nu hade jag yxan, det var inte mer. Så. Ska jag flyttas till tankgruppen eller så för impen? Är det Praxel? Nej, mot Ave. Ja. Mot Ave. Ja, jag trodde skogen hade skogen. Oj, tripp. Vad? Tommy går in och tar den. Alla? Jag springer ut bara, eller? Ja, det här kommer inte klara. Det är två fire elementals. Det kommer bli för många ads. Okej, okay. Springer ut. Jag kommer dö. Vad hände där? Det går bra. Var det någon som var långt framme som inte skulle vara långt framme, eller? Jag vet inte. Inte jag i alla fall. Tror jag inte. Det ser ut som att den tjejna för... Eller bättre. Fire elementals kommer ju direkt efter... Ja, men alltså de där... Kan jag få en healer utanför? Jag håller på att dö. De har resetat nu. What? Vi summar oss, Robert. Ja, det var valpens fel. Skönt. Behöver alla gå ut eller ska vi göra de här lavasponsen som står skjuter på alla? Vad är det som händer? Han är buggad där. Men döda dem då? De är buggade. Jag kan inte, för de står inne i portalerna. Nu är de döda. Rage. Kom in. Det där måste ha varit den absolut mest retarded jävla... Eller ja, men just det var valpens fel. Det var ju... jag hann glömma bort det. Upprepa det lite mer, det är gött att höra. Kan man få en rest, eller? Ja då. Fan vad fint. Men det betyder att du chargade annihilatorn innan han var framme.
spelets fel. Smacka din lägger resen. Vilken jävla... Vad är det som har hänt? Tror du inte du hade en helig... mikrogram i kroppen? En helig cell. Dog mentor utanför? Nej. Ja, jag vet. Pressing då. Det var fan inte mitt fel. Ska vi se om det går lite bättre. Det hade varit klassiskt om man hade förlorat sina buffs. Första pullen. Yes, let's go. Valpen, du kan stå där bak. Döda Firelorden först. Varsågod, Zacke. Jamen. Jo, oh, Scenario Embracers. Kan langa master ut mig. Ja, jag tror... Fuck, jag tror det hade gett det. Vänta lite, Zacke. Nu, ja, varsågod. Den där kan du tanka ihop, va? Yep. Yep. Oh. Ja. Kan ha kommit åt min lilla knapp så jag gick ut form där. Thread. Mana thread. Ja, jag försökte hila till med det, vet du. Direkt. Direkt det stod två mobs bredvid varandra, då kom Argothic som en jävla komet i den här DPS-mätaren. Ja, man får inte du så mycket XP runt, som kör, 40 personer delar på allting. Prime, gör du mig i masterrutor? Jag har gett dig i masterrutor. Nej, jag kunde inte procent för att vara in combat. Ah, okej. Okay. Vi är i en perpetuell combat nu. En perpetuell? Mm. En evig! Evig combat. Tack. Den historielektionen i retorik. Kronisk comeback. Combat kan vi säga. Men det är kronisk med sjukdomstillstånd. Ja, men obotlig combat är vi. Ja. Varsågod. Det? Nej, fick jag inte. Nej. Är det jag som ska luta dem då kanske? Jajamän. Ja, så jag har inte fått masterlooter på fan. Nej, men då får Zacke jag tänka nu då, så springer jag tillbaka. Så. Nej, kan jag inte... Du är i combat. Ja, ja, men alltså, om du springer tillbaks, då lootar de. Det är ju hela vägen högst upp. Jo, tack, jag vet, men jag försöker ju ge dig masterlooter. Ja, ja, men det är bättre om du gör det sen när du lootar. No, exakt. Because han är busy med DPS nu för att Luri gick förbi. Nu är du... Luri gick förbi. Nu är du inte bara master, nu är du inte bara looter, nu är du master. Äntligen har man nog fått... Det kommer bli eventuellt bli en pull där bak med low-level Jonnis. I stansen. Ja, det är en helator här. Ska vi ta honom eller? Jag har redan pullat här fram. Det har jag längtat efter länge, kan jag säga. Plocka med honom på vägen om han vill. Aldrig nej, gjort nej, den här raiden. Weaponskill. Seriöst. Weapon skill. Fråga Argo vad han prioriterar. Yes. 29 weapon skill kvar. Luri, varför tradade du mig för förresten? Jag försöker störa dig. Kasta en snöboll och lite så grejer med jämna mellanrum. The happy fun rock. Oh, jag missar min mål. Så där är jag.
Tror du kan ta hund? Nej. Mycket krit ligger på matte? 35. Men du är väl typ på 42 eller något? 45,45 har jag. Fy fan vad mycket. Bra. Jag tror att jag är kritcapad. Alltså att jag har... Jag behöver mer hit för att kunna ta del av den ytterligare kritten. Ja, du är den sista som egentligen behöver sackas boost. Jag tror inte att det är en hard cap, Lurva. Jag tror att det är hit. Alltså det finns en formula för att räkna ut det. Nu kan du ta hunden där. Ja, jag väntar lite. Ja, precis. Exakt. Så om du ökar hit. Jag har ju till exempel 10% hit. Då har jag ju mer crit cap. Vad är det som inte funkar för dig, lysmasken? Jag har bara en där. Kommer det på vid typen? På bron? Ja, jag ser det. Men backa. Alla backa. Kom in. Fortsätt. Kör dem. Ingamer de är inte på Discord. Ska de tankas ihop de här va? Nej, okej, okay, det är Destroy. Nej, helst inte. Så vi kan ju försöka. Men om det bara är ena som är Destroyer, då spelar det ingen roll va? Nu till exempel. Nej, det är mest att han nitar alla er och andra tanken. Ja. Jag tror, för det finns senare packs där det är två destroyers, står det ju bara så har det. Men om det är en destroyer så kanske vi kan köra ihop. Så länge Sacke har fått sina hits liksom, så att han inte tar, så att ingen tar healer aggro liksom. Yep. Det stämmer Lolita. Sorry, om jag någon gång pratar som jag har split personality så är det för att streama på. Det är en tjej. Intellect ökar weapon skill. Jag orkar inte fixa push to talk nämligen. För då kommer jag igång streamen alltså? Ja, för då kommer jag inte trycka på den när, vad heter det, när jag ska säga någonting. Så kommer jag sitta och skrika utan att ni hör mig. Du vill dricka efter den här, ja men... Ja. Har ett priest waste där. Prophecy waste. Vem ska det då? Jag har den. Uramir då kanske? Lys. Behöver du för DPS, lysmaske? Som det är damage på. Ja, det är damage. Let's go. Nej, just det. Han har ju det där andra priest-bältet med hit på va? Mana. Eller inte hit, men... Ja, förlåt. Tänk att jag glömde bort mana redan. Nej, när tills minnet är bra nu. Grats Uramir, det är bra att... Bra start. Ja, det vi. Bra att komma in som 56. Förra veckan med Motava, plockade två stycken med detsamma. Akta Surgeon, plocka lite. Ja. Hon fick ju ett bält när jag köpte. Jävlar. Alla grupper på Surgeon just nu. Yes, grupper på Raiden här. Raven, kom! Skit i din range. På de här bara. Vi vet att det är fett jävla surt att stå nära som hunter, men det är bara de där mobs. Jaha, det var ju kul att man fixade en drop direkt. Först att ta ett delen. Kommer det imps? Away town på Sacka. Away. Kör på bara grabbar. Away. Hunters kom in. Det här gjorde ont! Det här försvann min buff. Åh, hjälp. Jag vet inte.
Några guns. Pet fick aggro istället för mig. Hur fan var jag glad jag blev för det. Hile inte Argo. Tack för hjälp. Jag ska seriöst sluta få det här jävla... Kommer det himps? Jag är bara arg. Warriors, kom in och gör lite whirlwinds. Och så får ni... Hunters, spring nära nu, för annars kommer den här surgeon charge igenom oss alla. Det är så jävla störigt. Oj, vad är det där folk? Precis. Hela ögon, hela ögon, hela ögon. Alltså, du får kolla på healing-grejen innan du skriker det där. Alltså, kolla på... Alltså allas HP-bar slår på typ 30% i hela raiden. Ja, jag skriker ju inte när jag bara har låg HP. Jag skriker ju när jag har aggro från mobben och har låg HP. Ja. Jag offrar, vad heter det, för jag håller på att levela min weapon. Så, argo. Ah, jag är inte helt värdelös. Båda gångerna här så har jag fått aggro och tankat honom i 30%. Det är därför jag skriker. Inte för att jag inte bara såhär... Rädda Argo. Rädda Argo. Precis. Vad är det jag gör? Skit i alla som rädda Argo. Ni får jättegärna buffa. När vi har restat folk. Sluta vara så jävla spydiga när det gäller buffarna. Varför kan ni inte bara säga så här? Jag tar gärna lite buffar. Varenda gång någon har dött för allt den här attityden. Ja, det skulle vara nice om man fick en buff eller någonting. Skulle ni kunna bjösta på en buff eller? Om det vore för mycket begärt, skulle man kunna få en strength kanske? Säg bara, jag tar gärna lite buffs. Hörs. Det är synd bara att man måste vara över 60 för att kunna skicka det. Jag tar ett buff, tack. Kolla, tror ni jag kommer få lite heals nu bara för att jag sa sådär eller? Ja. Nej, vart eldar inte här idag? Det var han som straffade mig förra gången. Stamina buffsarna kan ta lite tid idag med tanke på att det är bara jag som har improved fortitude i hela raiden. Vi ska inte ta imps, vi ska vänta på surgeon. Nu har vi lite imps runt hörnet alltså. Charger vi in och säger vi hej. Vem gav hey, hey. Scenarion Bracers till förresten Prime? Mig själv. Okej, okay, det är bra. Jag samlar ju på dem. Mm. Jag tänkte bara så att du fick upp dem. Så nu är så långt bak. Oh fan, har du också improved fortitude du med? I så fall får du buffa grupp 1 till 1, 2, 3. Har han sista versionen då? Alltså tvåan. Ja, frågan. Är du med? Man måste inte ha 58 för det. Ah, okej, okay, jag kör hela raiden. Fuck it, Urami. Bara det är bäst att ge mig dina ljus. Vad sa du? Vad är... Ge mig dina ljus. Jag har 200 ljus på mig nu, så det borde. Vi tar buff innan boss, grabbar. Har alla targets vi brukar ha? Oklart. Det märks. Jag tror att jag har fallat. Jag tar månaderna. Ja, jag har den annars. Oj, nu råkar jag dra en AOE tomt där. Det är ju inte så ont de här, så det...
bossen, backa. Mm, alla springer ner tror nu. Vad glad jag blir då att Mages är på och gör lite skada för en skull. Varpen, vilken target brukar du ta? Rasmus vet du, han köttar på. Kan du ha någon hunter som springer fram och pullar nu kanske? Eller ett pet? Ja. Eller en, ja, det kommer det typ ett pet där. Det kommer en björn, gubbar. Okej, valpen har grön. Jag kan ta måne, Harry du tar... Måne, okay, har måne. Måne är inte existerande just nu. Nej, du får ta den. Ja. Det är ditt fel. Släpp skall, grabbar. Nu kommer bossen, så alla är beredda. Hur ser det ut på mana healers? Kan vi köra med det samma eller? Vänta på mig, just det var inte värt att stressa pullen. Nej, precis. Backa. Tjena. Bra timing. Hörni, backa. Rogues. Sluta gärna slå så vi hamnar ur combat, boys. Tack. Åh, oh, jag skulle vilja pulla. Inte helt kass i alla fall. Lite mer G på mig bara så. Där mantar du får heala hela tiden. Skit i det och Dick Cursa får mig det så här. Grupp 6 ska jag Dick Cursa då. Med andra ord. Gilo, har du satt upp Mages och Dick Curse Targets? Nej, den. Tack. Okej, okay, ja, bra. Ja, fick en ny chest förut när vi körde BRD-runnen också för att bli tuned innan. Det var ju det gött. Nu går man. Let's go. Har vi tanks förresten på kryss? Ja, Tobbe är inte med idag va? Nej, Axel. Nej, nej. Säker kan inte ta båda. Ja. Jag bara plockar upp kryss med innan ni börjar veva på för mycket. Spel. Det här var på den tiden när inte kryss hade näst i spel. Axel, stel. Nu är det the hard way. Vi spelar Sacke. Ska du ta den andra? Ja, right. Jag har. Snyggt. Det är farligt där när Mili blir mindcontrollad i början, för att alla klivar ju väldigt mycket. Då måste vi vara snabba på dispelsen. Det kändes. Ja. Jag måste bara mana nu för att hinna med dispella. Spel. Folk ska inte ta så mycket skada på det här. Men så här jävla flamewalker. En guld är gött. Choker. Fortfarande ingen som har den på sin lista va? Ressa de döda förresten. Få upp dem snabbt. Jag tror att vi har fått den här choken flera gånger nu och att den inte har varit på någons lista. Är alla tanks uppe? Ja. Nej, jag är här bak. Vem har du som target, Argo? Måne. Var alla roll, alla? Vem är jag som kan ta? Prio på DPS på den, därför att det är bättre för... för att det finns bättre på healing. Yes.
Och alltså, ni får inte DPS att döda skallen bara. Ja, nu är döda skallen död. Jag har 10 sekunder på er att döda alla andra. Ja, jag tror att det är fucked. Den är jag fucked, ja. Nej, det är inte alls. Eller, skicka på, inte. Skicka på. Det är lugnt. Snyggt. Hör ni rolla på choken där, alla DPS som vill ha den? Ja, de är DPS. DPS prio och sen healer som det är ingen DPS om. Mia kommer inte komma ikväll för tjejerna så hade fått en rejäl halsfluss. Så de håller på att avgöra om hon ska åka in på sjukhuset där. Okej. Finns det någon möjlighet till att få lite pallabuss? Snälla rack. Vi tar det innan bossen. Ta alla buss innan bossen. Och så kör vi på dem här två paxen. Lysis, jag såg att du hade en rätt bra nekulogerna till Motava istället, eller? Trots att han inte är 60. Men det dödar inte skall förresten. Alltså han glider in och blir fullgerad. Ja, de är så snälla och ger saker till mig. Så vi jobbar. Slinker in rookies och bara blir begravd. Ja, måne. Ta looten av honom. Kanske var det neck också då, med andra ord. Det har inte varit fel. Nej, det ut SM-necken. Legsen, valpen, du har dem, va? Per Axel till och med kanske har dem. Ja, vilka pratar vi om? Det är gött att de sitter och planerar looten innan den har droppat. Har du också dem? Ja, jag fick dem första raiden, tror jag. Okej, okay. Ja, men då är det nog smacka i så fall om man vill ha dem. Okej. Okay. Någon paladin som är sugen på ett par legs med stamina, strength och dodge. Jag gillar ju den här instansen när raider går liksom från att vara folk så här, klättra på varandra som Black Friday till att bli liksom som en tiggare utanför Konsum liksom, som bara hallå, hej hej, tjena tjena. Vem gick choken till? Gick den till Motava? Japp. Yep. Jag har inte givit den ännu, jag gör den på egen tillbaka. Så sänker Legsen, som sagt, ingen paladin som vill ha dem, eller? Slägg då till mig om ingen vill ha dem. Jag har inga bra. Yep. Hur är manan nu? Jag har jättemysig massa rage som jag kan styra. Kör. Frank. Oh, jag hade ingen fear. Shit. Aj, aj, aj. Shit. Fuck, den där var lång. Har ni trankat? Tror inte det, eller? Kan du plocka ner den lite? Ja. Ja, jag håller på. Trank. Akta fire. Har du fear bort nu, eller? Ja. Alltså, jag kan ju dansa den såklart. Men jag är så van att ha den. Mm. Trank. Se till om det brinner vid Ann, Meli, om jag missar det. Ja, det är lugnt just nu. Trank. Brinner på hans vänstra sida. Ja, nej! Fine. Min recklessness! Vad fan, precis när jag poppar! Vad fan, kan du inte flytta dig eller? Ja, men jag hade noll rage, kunde inte charge. Ja, men... ja, där också. Glöpsen i alla fall. Mm. De är fina, ja. Ah, okay. Det är lurig, va? På dem.
Nej, det är inte. Är skurten? Nej, jag gillar det där. Det är skurt först. Grät skurtis. Till man. Läggs den, är det mot Avas eller? Kvarn, har du dem? Alla warriors längst fram. Har inte. Exidium har vi. Och ett, ja. Grät kvarn. Skuggan, du säger inget så jag antar så att det är så. Skuggan har varit med på varje raid så han borde ha fem dubbla uppsättningar. Utan, ja, kvarn väntar en sekund om jag plockar på dem så att du bara får svar på det. Paladin ska rolla på lägsen. Men jag tror alla vi har... Vi måste pulla här för vi har massa låglevel Jonus. Ja, men bara vi kan rulla så jag kan få komma ut härifrån för att stå borta vid marknaden liksom. Jag är kvar här också vid skinnen. Det är viktigt att det blir rätt. Det är inte alls rätt om hit. Grats, Jimmy. Jag kommer ja, då behöver du inte den där jävla flamewalker, jävla skit. Sätt Makishi. Om det är mina tanking lags, det här är mina PvP lags. Ja, det är så. Det är ju... Nej, vi hann få en jävla hund-respawn! Vad är det här? Kör, Zack. Yeah. Weapons ger kvar Argo. Det är inget gratis alltså. Fy fan. Ja. Ah. Doggy doggy doggy. Nu kommer Firelord. Sacka jag bakom. Jag ser det blir inte mycket. Jag såg det där iskallt. 1-8. Värner såhär skitsnabbt sen tror jag att jag inte ser honom. Snik lite jävel alltså. Splilde musnter lurkut. Jag har aldrig sett panik så här, skrivet så väl. Passage, ja, exakt. Säker på honom. Ta den där också, här Arcanist, så rensar vi där, så kan vi stå där och slåss. Gillar vi att göra det till dig så får du lösa det. Ja, ja. Får du säga handle it! Jaha, det där. Fuck. Han, du blir lite nervös, Argo. Får kissa på mig alltså. Jävlar, man får spela mycket med Rix. Han ligger på, överallt. Byter taget. Man måna gå ut och... Fortsätt backa. Man går ut och dispella bara. Våra low levels är väl healers i och för sig, och... Ja, de är ranged, va? Ja. Det var bara Praxel vi tog hit när han hade blöjor, va? Jävlar. Tjena. Det var smärtan, kan jag säga. Hör du mig?
Ja, nu kommer vi tänka då. Lampa på mitt tempo längst ut som heter Win. Jag kan inte skriva någonting. Vad fan är det? Men det är bra. Nu kör vi. Alltså så länge det står Win så är det lugnt. Eller vad står det? Loot? Ja, står det Macintosh så... Jag kan du vända på den där jäveln Prime? Fy fan vad jävla krav! Jag håller på... Byter ut såhär... Sitter säkert och läser chatten eller något. Sörjer bak oss. Sörjer bak oss. Jag kan inte... Men det är banishen. Ingenting fungerar. Kan du slåss aktivera Windows? Vad sa du? Du får aktivera ditt Windows. Ja, det är det som är problemet. Dö! Men du har inte push till tak eller? Nej. Nej, okej. Okay. Tryck vad heter det? Tryck i takt till blinkandet. Men nu springer gubben jävlar. Ja, han installerar dom i ODK-tet. Funkar musen eller? Musen funkar. All right. Då så. Tryck som en galning. Han sprang verkligen iväg där, såg jag. Precis. Jag springer med höger vänster mus nu. Alltså, hur fan lyckligt. Vem har du där? Jag råkade ninja pulla så spillde jag monster när jag skulle vänja. Oh, en wrist, priest wrist. Moose, har du bracers? En moose? Nej, ge mig. Ge mig. Nu vet du fan. Alla kom hit då. Kör vi. Men jag fattar inte. Försöker vända på honom. Tack. Fan grabbar, jag blir nervös. Jag går lågt ner hela tiden. Jag är inte van vid detta. Så, ja, vi är ju några färre så är vi lite sloppiga nu. Alltså jag känner som jag skrev det i healing-kanalen, men jag känner mig konstant slut på mana för att jag försöker upp så här rebuff för alla som dör och så tar ingen mana alls. Du räknas inte DPS-en, Luri. Var är du någonstans? Nummer 22. Alltså min lista går inte ens så långt kan jag säga. Min skärm når inte så långt. Och jag har den på högkant. Nu. Men det är ju alltså starta om dagen. Ta hunden istället. Jag är inte helt sämst. Testa. Har du inget annat då? Tycker inte du ska koppla ur, jag tycker du ska torka dig. Gud vad jag missar. Nu börjar debuffen landa lite då och då här. Ser jag. Gör nu? Ja. Fint. Där fick jag dit en på hela fighten. Ja men det är bättre än i början. Jag måste fan skaffa en weak aura eller någonting för det där känner jag. Ja det lär ju finnas. Ja. Kan alla warriors hjälpa mig och Sandra? Kör Firelorden längst ut. Kör hunden först då, han kommer komma samtidigt. Först, för han kommer ställa sig så fint här nu. Det tror jag var mage som fick 100 vatten, annars hade det här blivit dyrt med att däcka. Efter förra raiden förstår jag det. Tror vi når Domo härifrån? Aj! Luria, jag ger dig en chest, kan du låsa upp den där? Langa vidare. Nu, bara om du ska öppna den. Masterspell har inte varit fel. Han kommer kompet. Alltså, iskall. Men vad fan är vindknappen som blinkar? Vad är det? Ja, vem fan har en lampa vid vindknappen? Har du en laptop eller? Vad sa du nu? Är det en laptop du har eller? Vanligt tangentbord? Nej, det är SteelSeries tangentbord. Jag har ju num, caps, scroll och sen win. Win blinkar så in i helvete. Det är den du trycker när du håller på att förlora. Ja, visst det. Det gör jag aldrig. Jag har aldrig hört talas om en sån knapp, så jag vet inte.
Nej, faktiskt inte. Det kanske är en sån här dold knapp som bara lyser när man spelar monster på den. Ja, alltså, jag skulle aldrig ha sett den om den inte hade blinkat. Monsterknappen. Men jag kan inte röra mig. Oj då. Monster. Kör du säkert på kryssen. Vad har du för tangentbord, gubbe? Vet du vad det är för modell? Så kan någon hjälpa han och googla på det. Stönad, och du död. Jag är stönad igen, som ni vet. Eftersom ni fortsätter DPSa. Lite mjölk. Kan du inte testa det? Finns ju den här med att lämna ris i det över natten också. Så... Ja. En till BOE, vad händer? Lawbringer. Jag följer efter och musklickfightar så länge. Jag var på väg att säga två Lawbringer breakers, bracers, så jag insåg inte att jag klickade på samma mob två gånger i rad. All right. Kör sagt. Länkaren, Jimmy så. Vänta din poolboy där så att han skulle få vara med och leka. Ska vi ta de här jävla jättarna till vänster nu innan eller? Bananbältet. Och det innan bossen? Ja, de ser jättarna nu till exempel. Nej. Nej. Har vi aldrig gjort. Vi brukar ju ta dem. Nej, vi har aldrig gjort det, men vi har ninjapullat dem förut. En gång. Sen dess har vi alltid tagit dem. Alltså, iskall. Seriöst. Sen jag lärde känna dig så har du gjort så mycket udda saker. Alltså så här, det... För det första så har jag aldrig sett World of Warcraft på så låg upplösning i hela mitt liv. Sen det här nu, och den här paniken, och springer omkring och allting. Och sliter av magmuskler, kör tåg. Alltså, det är bara så här... Ja, det mest udda måste ju vara mitt jobb. Det är som att du lever i en jävla bilkross, liksom. Feraldryd. Jag måste ha en... Adam ska se vilka som hilar vad. Alltså, det är inte sant. Jag ser inte mycket folk. Det är incoming heals på, det måste jag fan skaffa mig. All right. Oh, jag har en öl också. Vilka tanks har jag? Ska vi låta Sacka... Eller var det bara Lennart som vill höra om det här? Tänkte så ingen missar. Jag kan la rycka båda kanske, tror jag. Trade mig. Vad gött. Kan vi skinna den där hunden där? Ja. Och så sen ställer sig alla borta vid Craven. Eller Matte Forest menar jag. Låt mig käka lite innan du springer in som vanligt, som en dåre Prime. Yes. Ser ni vad Gilov skriver, Mages? Magus. Får du kolla förresten att vi har nog med Aqual Quintessences? Folk har hämtat. Jag har hämtat. Eller jag har använt min. Vi har inte kollat inte det som vi gör det nu. Vilka har... Alla som kan släcka, skriv 1, 2, 3. Ja, ja vi är safe. Ja. Skurt, slut, ta bort det. Sika jävla... Drick då. Nu sackar jag. Ja, yeah, jag har tagit min sup. Nu kör vi. Dra den nu, Mili, redan innan ni är inne. Jag har aggro. Nej. Eller... Oh, eller jag du hade, det, men... Aue? Fick du några cleaves, eller? Argon? Ja, jag fick det. Det var bra. Mycket bra. Fuck. No! What?
Moose, du fick en innervate så skicka på bara. Nej men titta, där står iskall också och blir cursad. Se fan till inte att jag dör, jag får inte dö nu grabbar. Jag har buffar. Inte länge till. Ja, jag har tankat hela fighten med yxan. Ha, då borde han, hade han debuffs eller? Fan, vi måste kanske tänka lite på det nu. Oh, säkert. Musikstorm där, vänta då. Någon får dowsa. Kan vi få lite mer prästloot? Nej men jag, alltså får jag de här handskarna så behöver vi mer prästloot från prophecy. Ja då har du Fan, behöver han dem så är det ju hans. Nu är jag under 60 healer. De du har är väl mer biss va? Eller är väl biss? Eller? Fan, fint att se de där X... Två debuffs hann han få. Ja, skitbra ju. Jag kan testa att använda, jag fortsätter att använda den här yxan. Zacka kan få köra Destroyer då, så kör jag Giant. Vad fan, hålls den trycker rätt? Så. Det hade inte varit tråkigt att få den. Eller, det är ingen som har den där dägen på... Jag kör kryss. Listan va? Ja. Rolla för dägen hörni, jag tror inte det är någon som har den på listan. Är det någon som har den så får ni skrika. Undrar om Manta kanske vill rolla på den där också. Ja, jag känner sämre för han. Ja, fuck, varför jag aggro? För att jag är så van vid att ha kryss som target. Ajajajajaj. Lysmasken. Alltså jag går runt och darrar med benen varje fight. Han har inte fått en enda debuff på sig. Vad fan är det här? Wow. Hur mycket skill har du då? Tydligen 290. Jävla raket Lennart, han Skurt behöver mest satan. Healing så det är bara heala på här. Mus, vad säger du om glapsen? Alltså jag vill gärna ha dem så att jag har möjlighet. Ja. Nu, en debuff. Grats. Grats, lysmasken. I och för sig lyset, du har väl... Du har väl ett öga så du kan fixa staven va? Ja, exakt. Ja, jag plockar här först. Plockar lille först. Ja, men va? Rasmus, har du den där på din lista eller? Ja, men då så. Vad fan säger du då? Då är det inte din ju. Jag tror inte det är någon annan som har den där. Grats. Ja, den är på listan alltså. Har du provat i Shadow eller har du späckat om och testat questen? Ja, jag är tveksam om det går att och... göra Shadow späck alltså. Ja, men han tydligen späckat om och fail ändå. Jag har aldrig gjort det där så du kanske kan guida han och... Jag kan absolut ge dig lite tips. Jag skulle inte bli jätteförvånad om det finns en guide på internet. Men nej, det finns en. Jag kan leta fram den som jag följde. Men det är ju något speciellt med de här giants. De får inte typ debuffen. De kanske är immun, eller? Kan de vara det? Ja. Nej, de tar ju sönder. För det är väl ingen eld eller earth-grej, va? Det är bara en physical... Jag vet inte om det är rankat som en nature. Nej, jag tror att det är rött runt om den. Det är väl physical va? De här får ju. De här är elementals i och för sig. Nu är det två destroyers, så nu får vi tyvärr inte tanka dem tillsammans. Zacka kommer ändå köra dödskalle. Okej. Okay. Eftersom jag kör yxan nu tills jag har nått 300. Kommer vi kolla lite DPS här då? Jag pullar min på andra sidan pelaren här, vänta. Smackade in. Snusk. Ja.
det är pesat du har skallen grabbar. Knocka mig. Ingen som räcker lyssnare. Jag borta. Det är pesat du har skallen. Harry. Eller Argothic. Han vill inte springa, vet du. Han har tappat ett sekunder på damage meter. Ja, jag är på dödskalle. Ja, jag sa fel. Du, ja, jag trodde Argo var du. Jag tänkte, vad fan har jag gjort nu liksom? Arcanist bälte där borta på Hanna. Du trodde att han var jag för att jag lägger så jävla mycket på DPS-mätan. Nej, men jag tänkte så här. Argo skulle aldrig göra fel och så skyller jag på någon ny raider istället. Safe på det sättet. Jag låtsas att det är han, även fast det är Argo. Kommer plocka hunden längst ut på kant. Ja, ah, det är fan en. Kolla, en liten sneak innan. Jag hämtar bubben på det. Mycket drops det. Helt sjukt. Klart det är 40 personer ska giras upp så att det är inte konstigt. Kommer en hund till. Så vi backar upp lite. ...294 weapon. Sista skillen brukar vara sjukt seg. 295. Fick en latent. Kan du inte länka yxan nu? Jag länkar den. Precis. Sorry, jag hade ett tele där. Körde jag skallen, Zack? Det är två stycken, så vi kommer splitta dem, så ni vet. Gillar vi att jag gav bindingsnö till dig igen? Ajda. Ja, nu landar en debuff här i alla fall. Alltså de, om det var en destroyer du slog på förut så är de level 63 jämfört med många andra mobs här inne i 62. Mm. Och speciellt om du har låg weapon skill så kommer du... Nej, jag tror att proc-raten kanske följer weapon skill på något vis. Ja, alltså jag tror att... alltså det är ju givet att... Jag märker att jag missar den alltså. Som går dit upp nu. Ja, jag hämtar den. Jag tänkte bara... Så kolla... Healing. Kort stann! Per Axel dog direkt. Det är gött, är det? Har vi fått Arcanist Bindings tidigare? Mm, ja, en gång. Något par har vi fått, va? Ja, nice. Vilka blir som får dem nu? Är det skillad och raggare? Jag står med en raggare och man. Overhealing overall. Nice. Jag är överlägset. Rätt. Mm-hmm. Måste fan... Mm. Iskall skrev att han inte ens kom in i Windows nu. Han kanske bytte till laptop. Men vad fan? Vad gör du, gubben? Vad gör du för något? Han tar inte. Han har bindat Mockingblow till chargen eller någonting. Mysigt. Tar vi en loot på den bubben så vi kan bli av med den. I och med att vi kommer stå här uppe. Vi sen droppa någon binding. Det var den här jäveln jag farma för min Thunderfury på level 80. Till min paladin. Sortera någon tankingen eller? 3% drop rate. Mm, jag löser det.
Är det de vi brukar använda, va? Marks. Ja. Yeah. Den är inte fel. Det var tre Warlocks, va? Men... Den är inte fel. Ja, tre som kan. En för. Den jag vet inte hur rimligt det är att mot den alla för en inte människa. Fel. Jo, men det gick förra gången, va? Mycket helilot där. Eller var det någon annan här då? Alltså jag tänker typ han är 59 och de är 60. Den hade inte varit fel heller. Ja, kör. Ja, det är det var nice med. Nu är han en jävla moose crap och allt det här huset. Skurt saknar en kings. Han har ju liksom hela skiten. Ja, tack. Circlet. Ja, det är Hedda, ja. Då har han tagit två istället, ja. Mm. Vi saknar en hel del stamina buffs, är det värt för mig att buffa om hela raiden eller? Nej. Nej, skit i det. Vi tar det efter. Se till att slänga en på prime typ. Så han har måste bara tro inte det behövs. Hur har det ut med en healer-grupp så? Kör en intellect buff på healers, eller jag behöver i alla fall, så man får börja med lite mana. Hur många alltså är det? Åtta stycken? Ja. Vi har fyra banishes. 23 timmar kan vi ta om vi kör den här tempot med... Så vi kommer måla, köra grön, lila och... Dem, eller med... Orange, XP. Ja men alltså. Det känns ju sådär. Tanking. Att det är inget plötsligt att levela här i alla fall, köra raids. Funkar ser alla det där? Ja, det går bra. Kan vi få en healer på Valpen och en annan healer på Harry och en kanske två på Sakka då? Om vi kan ändå vara det. Jag poppar en stone shield så det borde väl lugnt. Kör så här. Ja, inte general chat, Molten Core. kan vi ta en Warlock healer också kanske? Ja, Urramir kan väl ta det. Eller han och Moose är ju på raiden, så de får göra upp. Vem var det vi skulle göra upp? Jag hörde inte det sista. Warlock healer tror jag han sa. Ja, men vi healar alla som tar skada i raiden. Ja, men det brukar alltid dö en Warlock och de banishar ju under hela fighten, så. Det har varit tidigare på grund av att de har stått line of sight för att rebanisha. Så det borde inte vara några... Alla saknar kings, men han dispellar en. Ja, vi kommer köra på nu. Ja, det är inte så mycket vi kan göra åt. Ta bort så buff. All right. Ska se om vi får någon binding. Kanske. Kom och adds ut till mig. Har du exempel på nu, Prime, eller? Vänta. Kanske inte går i för sig, för nu är vi ju DPS på från början. Jag testar en. Harry, gå upp med adden. Nästa... Harry, gå upp. Där vi tankar adden. Inte där, utan där vi dödar honom. Till din vänster, Harry. Till din vänster. Hörrni, döda inte kryss. Döda inte kryss nu. Inte. Sluta damage. Inte bossen Harry, följ mig. Pinglan, kom. Jag tar den Harry. Gilla Argo nu. Ta den här. Här Harry, kolla. Nu kan ni döda kryss. Här tänker man honom. De exploderar när de dör nämligen. Yeah. Så vi håller dem ifrån med lys. Ja, yes. Raiden. Nu kan alla döda... Ja, jag kan ta ett steg ut. Flytta undan från mig. Grabbar. Harry, du kan gå på garden om du inte är redan. Två debuffs! Dual wield. Använder du de här potions som du fick av mig? Ja. Men det är väl ett poison, så den här killen var ganska immun. Harry, byt till dual wield istället. Och då var circus dance. Du behöver inte tanka det. Kom igen då, kan jag få in en tredje då?
innan den fejdar ut. Kom igen då! Vad fan! Måne rebanished hos Ek. Grön hos Ek. Nej, den försvann! Fan. Orange, en sekund. Vad fan tog jag? Nej, what? Lila, en sekund. Sluta, gud! Gud. Du bara, vad fan? Hur fan hände det där? Jag var fan bort och tänka en mopp. Fan, Paladins är så jävla sjuka. Jag använder din 100% flash of light. Kommer jag plocka silke? 91% flash of light. 100% flash of light. Vad ska jag tänka? Allt. Vänta, Måne. Kommer jag ge lika cast damage som Matti? Kan inte någon till dö nu? Got you bro. Jag gillar att han vände sig om och slog det liksom. Det var två hårda jävla slag. Jag hade ingenting att säga till om det här. Yes, det funkar! Nej! Nej! Ja! Jag flög in i den här personen! Och kommer jag flera nu då? Poolboy och Harry lägger i sig till. Yes! Fan, jag trodde jag hade rangen klar där. 297 på yxan. Mm, jag kände det. Oh, den var lite så grann som jag har den här. Tråkig priest head. Alltså, det är priestlut idag. Mycket av den varan. Helt sjukt. Mm. Det får man lov att säga. Det är som att vi har rullat igenom klasserna, känns det. Tråkigt med en massa press-loot. Den här veckan är det press-raiden, såhär press-loot enbart. Mm. Glöm inte att dousa här, någon som har också. En i sätta. Jag hör. Ska lösa. Ser ut som... Matte Force kanske vill leva. Vart ligger du? Men jag kan, eller vet du vad, jag passar den till skuggan. Eller jag ångrar min roll. Ja. Yeah. Mm, den där headen, är den bra för lysmasken eller? Skuggan, jag ger dig assistant nu så kan du, vad heter det, marka dina banishes. Lysmasken, vad är den roll för patternet va? Ja. Yeah. Just det. Och så den där headen vill du inte ha heller då, eftersom den där är bättre, eller? I och för sig så tycker väl jag att det där är en DPS-head. Ginflaska. jag skulle säga så här. Uramir kommer ju få tag i tier 2-head. Rätt snart, gissar jag. Och därför tror väl jag att Circle of Prophecy är väl mer PvP gear, eller? Det är bara roll om ni vill ha det. Kan ni som inte låta komma hit för buffs så vi slipper göra det för en person? Eller jag kommer kom behöva buffs också. Ja, men då räcker det att vänta med enklas. Argo, du dör ändå, det är lugnt. Du vill inte ta buffs för dig. Ja. Okej okay, grabbar, nu har jag follow på Per Axel i 10 sekunder så dör jag, är det fan hans fel? Skuggan... Jag ska säga Ragge blir det som får Fire Rune. Enligt listan. Och skuggan, du har ju staven som första, så då antar jag att du inte bör ta den här offhanden. Eller hur? Yes. Grats, Ragge. Fan, är det både dagger och offhand på Ragge idag då? Jajamän. Bråka nu.
Ingen rollade på Circle, så då kommer jag ge den till Uramir i så fall. Rolla på någonting. Nice. What's up, Luna? Ja, då fick jag min andra epic. Min andra... Tier 1 del. Right. Trevligt. Jag vill jobba med 60. Pot här då. Nu. Så jag kan använda mina två delar. Yeah. Då får jag minus en sekundkastar på flash. Speciellt salvation. Är du redo för banish? Jaså? Nej, alltså inte rebanish där när det har tagit så lång tid. Det är lugnt, det var level 1 banish på båda de två. Och här kommer en surger. Oh, han resistar min... Ja. Nu har jag lila. Nej, jag är stunnad. Jag kommer ta grön alldeles strax. Oj, jävla. Skapligt att det dröjde för den där jävla surgeon att komma. Mhm. Vi har ju stått där hur länge som helst. Du har han, va? Har han. Han är ju en surgeon som sagt. Med sur- ah, du menar att han löper. Testa line of sight den hela charge, men det går ju så där för du. Du ska ketlärna tycker du ser där skojant och så där ut. Han gillar att ta boxen i näsbenen. Han bara, här blir det bra. Här ska jag stå. Stå där inne nu, jag ska stå här. Ja, men vad fan, jag är iväg i 20 sekunder och han lyckas döda mig med. To be fair, så bara avgår 10 sekunder. Ja, exakt. Men en gitti, ta en gitti. Vi kommer inte vänta på buffar på de här Johnny som dör. Ni får sätta er och äta liksom och sen kör vi. För det tar för lång tid om vi ska hålla buffa er hela tiden. Det går åt alldeles för mycket mana också. Det är bara trash än så länge. Är du med? Tack. Ja. Tänk på att bossen är på G. Ah, han har drog iväg precis. Mm. Det har väl i och för sig aldrig varit någon garanti för att inte han dyker upp ibland och bara hej hej. Jag tänkte samma sak precis. Oh, Sakya. Goodbye. Good day. Hej då. Timas alltid när man tar nya elixir. Rebanish är inte nu då? Jo, lila. Lila alltså, får du rebanish. Nu är jag stunnad. Halva raiden död. Tveksam. Bra healers. Ställ er på andra sidan. Millie, där jag står. Där jag står. Så kommer jag tanta runt honom. Precis.
ljög för oss. Ja, du vet. That's what I do. Night Slayer, Bracer. Night Slayer, Bracer. Går till iskall. Kommer Gardon backa undan, ni sen står långt fram. Bunker, jag har inget privet. Som droppar. Han är inte här, står du från Luri. Ja. För Shastra Boots åt Prime. Hehehe. Äntligen. Åh, oh, fan, jag behöver fixa den här... Behöver du sömmanryck eller kan du förändra dig någonting? Eller incoming heals. Saka, är du över liv eller? Kör jag. Yep. Det är en ganska enkel grupp. Jag behöver ha en banish redo här, så ska jag... Kommer Gerdan. Då gjorde han en snabb nu då. What? Oh, fan? Behöver inte rebanish. Alltså, vi ska ju inte skrämma folk från att banisha, för det är jävligt bra att de gör det istället för att alla dör. Men vad fan, nu får jag hålla koll lite på vad den jävla guden till tank gör. Perfekt, Benny. Var det bara Luri som dog? Ja. Tredje del av raiden. Är ni med på... Pull nästa då. Tack, Jim. Oh, nu börjar det närma sig slutet där. Vi är kvar. Matte får sätta bonus över nästa del. Nej, men Exilium, alltså varför jag inte säger innan är ju för att en del gånger så är vi inte beredd på att han ska breaka. Och så sen springer man och plockar honom. Liksom, för att en del gånger så ser det ut som en early break. Alltså jag tycker det är helt rätt att ni banishar. Alltså, nej. Jo, det är det. Hellre att alltså, om ni banishar då ger vi oss lugn och vi kan döda dem i lugn och ro. Kör vi gadd om han kommer eller? Fortsätt så, Exidium. Stacka på... Det är som en nya range, står bara här i stacken och får ni living bomb, springer nu ut dit, hunter fett som står. Harry och Pullboy, hit springer ni. Nu kommer han här. Och jag tror att jag lätt kommer få den här jävla bomben. Tror att de påminner mig, för det hade jag glömt bort. Snyggt lysmasken. Vackert att se.
fan. What? Prime, what the fuck? Sakatonta. Jag kan inte. What? Jag kan inte shapeshifta i... Warrior får göra. Han bränner min mana även om jag är i... Backa. Craven, spring bort. Craven får offra sig. Hör ni axa Craven? Ja. Lurig. Det var så kul att se på. Alltså, jag blev så jävla chockad för jag har inte hört den där Deadly Boss Mods ljudeffekten. Oh! Quick Strike Ring! Fan vad kul. Och ännu mer Mage Loot! Grattis Valpen! Jimmy, kan du posta... Du spelar boys? Ja, du spelar bort. Gillar vi den till dig så får du ut den. Jag antar att det ska jag. Jo, det ska det spelas. Känns det som behöver en timeout? Det har varit jävligt kaosigt nu senaste. Ja, det ska det spelas. Alla som har mana kan man spela. Men... ja, vi måste köra. Nej, jag bara kände att jag hade någon som blev spelad i min grupp. Samtidigt så jag wasteade en del. Ja. Nej, men kolla igen allra. Det där ligger kvar egentligen hela vägen när det är viktigt att det spelas. Kanske ska... Jimli, när du vet mer att det är det spel, så kan du påminna då inför fighten att... typ nu när Shasha kommer upp så är det jätteviktigt med The Curses istället då. Så att Gilo väl lite... Säg till. Ja. Run away, little girl. Run away. Det är jävligt mycket att dispella i den här instansen, det kan man säga. Satan, vad mycket dispels. Men ja, två epics. Det är inte fiskam. Två tar ett. What? Måste ha fett oflyt där i början, Saka. Nej då. Det är... Ja, det är en annihilator. Sorry. Det var bara en väl-timad swing. Kolla, FPS. Ska jag ta Woven först, eller vill ha gruppen? Ja, kör. Woven blir jättebra. Vem fick ringen? Valpo. Valpen. Tack. Jajamän. Oh, akta Saka, akta. Ja, jag ser det. Jag vill bara vända bort den från... från raiden. Du spelar nu, gubbar. Jag tar gärna en dispel också. Tack. Fan, den är... jäveln får vi ta tillbaka vägen, va? Jag pullar här nu. Bakom Saka. Ja. Jag såg. Eller jag såg. Jag såg inte förrän du sa till. Rättare sagt. Jag kommer plocka gröna nu. Saka död. Kablamo! Ja. Då blir det väl... Nu har jag honom i alla fall. Nähä. Jo, nu. Kan vi kolla lite vad som hände där? Nej, det är inga... Jag fick en träff på 2000, sen är det... 250, 700, 125. Brukar vi ha någon assigned healer på Saka? Robert brukar vara min man. Right. Jag har inte sagt någonting speciellt om dig idag, för det är lite
tunt och låsa bort folk ibland så får vi bara hålla tummarna lite grann. Jag tänker att det är en extra anledning egentligen att ha låst just på de som är, alltså som vi måste ha uppe. Jag och Prime borde alltid ha en assignad healer var, oavsett alltså, jag förstår ju varför det händer och det är inte okej med den anledningen. Anledningen varför det händer nu är för att när vi tänker de här ovanpå varandra så här så är det sjukt många av er som träffar av den här eldkastaren. Så det är många raid heals som går iväg. Men det gör det bara ännu mindre okej liksom för att halva raiden ska få dö utan att sacka det. Så att se att det rasar ner massa HPs, det spelar liksom absolut ingen roll om inte sacka är safe. Jätteviktigt att vi har... Jag förstår absolut att ni helar upp hela raiden, men det spelar absolut ingen roll, det är sacka Slatta. Först. Och raiden sen. Det har varit lite ropen jag har. Ja, men då får Smackrin hoppa in och dispella grupp 2 och så sitter jag på Micke och... Robert på Sacke. Smackade in dispel grupp 2. Du är ju poolboy. Kör jag Sacke. Si. Jag vet inte, Robert kanske har spelat som vanligt fast inte har sagt någonting idag så att vi egentligen... Så att det är någon som har problem, jag vet inte riktigt. Ja, alltså det kan ju ha varit en stund bara. Det är bara intressant, alltså just... Eftersom det har varit lite turbulent nu och vi är många, många färre. Alltså vi är ju... Vi är 32 bak, pers. Typ. Ja men exakt, vi är bak liksom 7 pers typ. Mot vad vi brukar vara. Precis. Så det går ju väldigt, det går både långsammare... Döda dem och det är mer att hila. Ja men du... Jag kommer plocka hunden när han kommer ner nu så ni är med på det. Grabbar. Yes, yeah. Min vän. Det finns ju något sånt här fjärrstyrningsgrej. Kan jag styra min stationära från laptopen på något sätt? Ja men jag vet inte fan om du kommer att se det. Det blir nog inte så jättebra. Nej. Men jag tror att den är... Nu, det är inte heller jättebra. Jävlar vad life eller soul steel vad fan den heter, souling. Remote desktop är FPS capat här för mig. Ja men fan, jag kommer att ha 2 FPS på laptopen ändå. Ja men mentor... Incoming. TeamViewer heter verktyget i alla fall. Vet du vad du har för setup i laptopen? För det kan vara jävligt risky att ta TeamViewer via den. Om du inte har en bra laptop. Oh, fuck. Nej, då hade jag nog fan inte chansat. Jag behåller den här, jag söker. Ja, det är bra. Laptopen pallar inte med den. Black Friday. Ska inte köra den? Det du gör när du kör TeamViewer är att du kommer överklocka laptopen. Och om du inte har någon... Söker jag, spring till Banish istället. Ja, det finns ingen grafik i laptopen. Nej. Mentor, du kan ju inte dispella så jag inte räknar in dig just vem som slipper det. Men om du tycker det är bäst att sitta på tank så gör det. Kanske på Sacka för han. Ska ju ta lite burst i skadan vad mycket gör. Lättare att reagera på vad mycket. Någon i den där fighten var ju knughealer alltså. Kan, vad heter det? Har jag någon annan tank än Sacka som plockar chess? Jag är inte så superbehov av det men... Ta Harry då. Men stå där då Sacka. Jag kan stå centralt och chargea på han bara. Alla, vart, ska Raiden stå, då? Vart ska jag stå någonstans? Ja men bra, Harry, då kan du stå, då kan Sacka ställa sig här. Och så gör vi en halv måne. Tar du motsvarande sida bara Harry. Vet du vad du ska göra om man kommer hit? Om man kommer hit? Mm, vet du vad du ska göra då? Nej, får gärna förklara. Spring till där han är nu.
Okej, okay, okej. Okay. Så han blinkar ju in i raiden randomly. Ja. Efter en viss tid. Och då står du och så bara tontar du och springer rakt mot där. Kom till mig här, Harry Boy. Där stjärnan är. Och så ser jag att Zacka står där borta. Så om till exempel Chastra teleporterar sig hit, där jag står nu, då kommer förmodligen Zacka plocka upp honom. Men om Chastra teleporterar sig hit, då ger du honom en taunt och så sen börjar du springa mot mig. Okej, okay, så jag ska låta kvar här alltså? Ja, precis. Ja. Okej. Okay. Och så vet du, då kommer jag möta dig också, så taunt jag av honom. Så. Ja, ja, vadå. Hoppas på skor nu då. Är alla beredda? Yes, let's go. Vänta en sekund bara, vänta en sekund. Lurie, vart är det någonstans? Skulle behöva en liten kings på skurt. Så, den är cool, den här jäveln alltså. Tackar. Pallringssättet. Det är för långt. Det är så jävla snyggt. Banansättet däremot, inte så snyggt. Nej, det är för att du dog. Det är 7 minuter på Rogues Kings. Du klarar den här boss. Inte på mig i alla fall, jag har ingen med din Kings alls. Ja, men då har du dött, så. Grattis! Yes! You dead, son! Alright. Go. Blir smasken beredd på det spela bossen? Spela bossen. Spela bossen. Backa. Spela bossen. Som ni hörde, range håller max range. Så ingen mening att gå närmare. Det spelar bossen. Igen. Han tar, tack. Bra. Jag har den, jag har den. Cursor snabbt. Ja, ja. Nej, jag har inte. Han är på mig. Jag har honom inte. Åh, det där var fett jävla onödigt. Nu har jag honom. Någon healer som behöver innervate? Ja, alltid. Namn? Moose. Vad fan är du där? Yes, du har den. Alltså, den här jävla debuffen på den jävla yxan, alltså, tug. Tänk. Ja, vadå? Ja. Yeah. Fint. Nej! Jag healar mig själv, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Fint. Vad har jag i yxan nu? Oh! Valpen! Grattis igen, fan vad kul! Hej! Skitloot. Ja, sorry Zacka förresten. Jag tänkte på det där förut. Vi har ju dem i vår DPS-lista. De är biss för oss, men jag kom på, är de biss för det också? Nej. Ta nu, är det är lugnt. Jag har... Jag har hit på mina. Jag kommer inte byta ut dem för allt i världen. Jag menar med att det är kul att valpen får lite items. Ja, det är skitkul. Skitbra. Fan, jag som trodde att hantelot, att allt var hantelot. Vem var det som tradade mig nu? De är mer för kissekatt. Skulle ha varit offspec för mig kanske i sådana fall, men... Eventuellt. Kan man ställa in här, tro? Oh, vi har fler döda fortfarande nu. Det är en i alla fall. Det pullat där borta, så alla vet. Jaha, nu fan, vad är det?
Så jag är inte framför Flame Guardsen. Kan vi vänta med nästa Pull Prime? Det folk var inte reda på det. Kör en liten grupp. Det är bara en Reaver. Ja, men folk stod borta vid bossen och jag vet inte vad. Rassade och drack. Ah, va. Exakt. Går ni ner lågt med Lee så traskar vi ut. Alltså, Melee dör ju inte på grund av healers, ni dör ju för att ni tar tre klivs i pannan från en trash. 17 meter bakom den där grabben. Ja, men de, det är ju som AOE-smäll liksom. De är bakom. Livsfarliga. Säga, 17 ja, men den där meter. Kliven i 360 grader, den tar hela vägen. Det här jag kommer. Finns det så att... Enable... Fan vilken intressant sån här leta lägenhet-annons. Jag är en 25-årig kristen man som jobbar som grundskollärare och frilansande musiker. Jag är glad, skötsam och social och jag älskar Jesus. Okej. Okay. Det ska jag inte höra ut någonting till. Nej, inte välkommen om jag har haft det. Fan. Nej, vad hemska vi är. Kanske jättetrevlig. Ja, det är ju fem år. Det låter nästan som du inte är tre år på hon. Ja, det är perfekt. Den har ju förlåt av dina synder direkt när du kommer hem. Ja, precis. Ja, jag får hitta en sån addoncentra. Vancouver, har vi alla buffade och klara? Säg till nu i så fall. Tror alla redo? Om vi är det. Hörs jag på. Det ser fan ingenting på den här va? Ser deras manor, jag ser inga heals. What the fuck? Men bara som inte fick sist. Mage. Är det Manny eller? Manny, ja. Ja, grats. Fan vad BOE drops det var den här dock. Kul ju. Ja. Det är jätteroligt. Ja, verkligen. Har ni armor decursor nu så kommer hans cleave göra 7 bitar av er. Dansa bakom, ni kommer ner under halva hoppet bara killar. Priests och paladiner, ni som kan dispella, se till att ni håller koll på de grupperna som ni har på bossarna och håller koll på dem under hela MC-runnet. Så att ni dispellar samma typ av folk hela tiden. Och när ni har dispellat er grupp, hoppa till nästa. Och hjälp hela raiden att bli fri från debuffs. Så håll ett litet extra öga på det hela tiden. Känner typ att den här yxan skulle vara bäst om hela Fury Warrior kunde liksom poppa in och ut. Som hade lite attack speed liksom. Yeah. Jag tror att senare så är det bra om alla warriors, alla enhandade warriors kör med den yxan. Så kommer det upp en massa debuffs direkt. Det är samma som med Sunder egentligen för hjälps åt. Mm. Den är skitbillig att göra, så det är bara att sätta igång. Mm. Tar du en 100 prime eller? Det gick ju inte så bra förra gången. Kostar absolut ingenting att göra. Jag tar fi. Låt sacka till den där hunden, eller? Ja, lätt. Jag står här borta. Ah, jag tog den! Hej! Ja, gå inte dit då. Ah, okay. Nej, alltså sacka. Men du,
Det går ju jättefint. Kolla vad bra jag står. Jo, men så kommer ju valpen och kör sin jävla slingshot charge upp till Major Domo. Var det inte här jag ramlade ner förra gången? Nej, det var nog förra. Domo, jag har nya epic. Ja, är ni med? In i helvete. Bröt på bara. Grön av 5. Hur är det för er med misofoni ikväll? Hör ni mina tangenter? Nej, ingenting. Nej, det är bra faktiskt. Oj, fan, då har jag köpt nytt tangentbord i onödan. Vad hette det? Misofoni? Nej, tangentbordet. Logitech... Någonting. Jag vet inte, det heter Clicky, tror jag. Men jag kan inte ta... Jag kan inte ta fan! Du, alltså... Snacka fan, om den här funkar, så det här känns jävligt... Du är mån om att det inte ska låta, så köp rätt som heter jag Clicky. Kommer ta hunden precis runt hörnet här nu, boys, så ni är med. När han ändå har vandrat ner så fint här. Det är verkligen märkligt, men jag läste lite om vilka som lät min, alltså som folk tyckte var tystast, så kom det där upp. Fan. Sacka. Så. Ja, det var jag kom nedanför kanten, det är därför ni inte kunde nå mig. Så det var my bad. Ja, stund och så sen kanten. Ja, det gick. Jag var inte snäll. Vi tar gruppen, tror jag, Sacka först. Okej. Okay. Hela vägen upp hit. Ja. Ja, nu kan du dra en ferry om du vill. Två loots hittills. Trevligt. Ah, okay. Sir... Nej, det är lugnt. Nej, Lila är lös. Vi behöver inte banisha Lila nu. Nej. Fan, vad grön kommer upp. Tror du får utveckla en kodord för det där istället så du är snabbare? Ja, men det är... Lila skulle ju alltså banishas, men blev ju inte banishad. Ja. Yeah. Det är alltid gröna som de lägger en lägre rank på gröna, så han ska alltid släppa först. Bra med den här dispelsen. Jag kommer plocka Lilla här nu. Med lojal alltså. Det bokstäver. Kvarn står där bak på tårna och skriker åt dig, Prime. Jag tar det. Det är bara en tror du det är ett makro han har där? Ursäkta. Precis. Vad fan. Det ska vi inte i skuggan. Det har varit för mycket warlock skit, vet du, så det blir inget med det. Sist är det de säger när de står mitt i en Soulfire cast. Oj, grabbar, har du sista det? Vad händer med den här mobben? Hunden. Hunden kan... Nej, men jag tänkte på spånen. Den där rör ju aldrig på sig. Och står och ranger hela tiden. Oh jävlar, sorry. Fick en
rejäl krit på målen. Jag ska lite efter det här. Har vi någon som kan dousa där bak eller? Mm, jag kan ta det. Rasmus och Manny ligger på jävligt fin DPS hela tiden, måste jag säga. Verkligen. Det står, på din står inte FPS, det står, eller på dig står inte DPS, det står FPS. Jag sabbade mitt skämt innan jag... Ja, men ni skrattar ändå, era jävlar! Fan, meta för fan. Det är bara för vi måste. Precis, det är för vi måste. Jag har märkt att energin i skämtet gick ner också. För varje ord. Solen och hans fläckar kommer min bok heta. Fake it till you make it. Grön om två. Uff, rätt i pannben. Jag är stönad. Men sluta skjut på mig lite CP. Jag är stönad. Man bara ser alla med lins. Man ringer ut samtidigt. Rädda mig! Vill dock vara tydlig med att säga att Moose Crap var den första som dog. Ja, fast jag var ju sjukt långt bort från mig. Den här, vad nu heter... Firewalken körde någon form av minigun-variant på sina fireballs på dig. Ja, träffade. Han skötte typ 45 fireballs i huvudet på dig. Jag drog han till och med upp en sköld på mig själv, det hjälpte inte ett shit. Halvor med den sakna stamina, men jag vet inte, ni får se till när vi ska... Vi tar det innan. Ta det efter. Ja, nu får du en innervate av mig för att buffa upp den rackaren, vet du, så... Tar vi det före boss. Jävligt mycket crush i den här instansen också. Alltså, det har varit mycket miss här nu, så... Jag tror att... Jag inte bara botta av Frost... som gjorde det egentligen. Kan jag se här, det ser ut för mig. Ja, jag tänkte Frostbolt, om skuggan också göra Frostbolt, det. Skulle Frostbolt. Det innan i en speciell grupp, men det kanske inte spelar en roll. Men ja, Rogues. Sinister Strike. Ambush där. Ja, det blir rullande på späckan så. Men det är ju bara att kolla på här. Flash of light. Flash of light. Buffar ni upp snabbt nu då? Potta upp och gör det redo. Ska ni tanka varsin? De flesta klasserna är rätt spammiga. Utom katt, DPS då. Det är det som är roligt i det här spelet. Är det någon som sitter på lite Mongo's Potions förresten? Jag tar min sista nu. Ingen katt med er. Jag har någon extra. Om jag inte själv dör för, för mycket. Tack, smack. Vi har i alla fall en fjärdtank här redan. Står då? Den trinket, den fick jag receptet förut. Så den kan jag dra om du ska tanka sen. Jag skickade förut en present till dig också redan förut. Harry, du kan köra, du behöver inte köra tanking gear egentligen när du tankar de här, utan kör din DPS gear, kör i death stance, poppa den där stone shield pot när vi kör. Och se till att du har en så här elixir of superior defense. Så ja. Precis innan vi går in så poppar du stone shield.
görglad för din present. Då borde du ha ungefär samma armor som hon känner själv. Så. Jaha. Ska vi se. Vad har vi för drops här då? Jag har lagt i båda chatten så nu borde de ha sett. Det är väl ganska klara tror jag. Hade ju inte varit fel. Hade vi någon kick rotation eller har missat den? Jag missade, är det bra. Skurt, skall, luri, stjärna, matte, blå, poolboy, liksom kryss. Inte fel heller. Och så alla warriors hjälper till också. Alla warriors som sitter, Harry och valpen till exempel. Kicka dark. Tänk på att Zacke inte kan interrupta. Vi behöver nog två på Star och fyrkant. Kicka dark mending och ingen AOE mages, alla kör single target. Alla är redo som går in. Du kommer dock inte kunna använda din present förrän på level 50. Nu kommer den vara rejält användbar. Stabil den då. Agothic aggro. Oj, det där bommade ni i dark mending så det bara sjunger. Oj, han resetade. Jag tabbar runt. Jag har cooldown på den. Är någon som... Nej, jag tar krysta, Det här är nog ingen på skall istället. Det är ingen på deras skall. Oj jävlar, vad det jag skall, jag skall. Eller, kan vi samla ihop dem här nu? Kan alla tanka på sulfron? Alla tankar på sulfron. Är det någon som har... Nej. Säkert kan du hoppa hit också, så vi får allting på varandra så vi inte behöver springa. Jag tar den. Kicka blå, kicka. Yes. Hjälp till på blå stjärna. De har gått av flera. Döda blå nu. Ja, yes, döda blå. Nu mass tauntade jag. Kick. Snyggt, mycket bra. Snyggt. Döda vi blå va? Jag cooldown på stjärna, stjärna. Jag interruptade Chris. Döda stjärna då, döda stjärna. Jag tar nästa stjärna. Blå stjärna. Nej, då tar vi cooldown på stjärna nu. Vad i helvete? Det är ingen som interrupterar Chris. Jag tänker Chris nu då. Interrupta den, så. Döda blå då. Ping. Kicka det stjärna. Snyggt. Någon måste interrupta Chris. Någon får hjälpa på stjärna efter den här. Nu? Nej. Chris behöver en till. Döda stjärna då. Nej, alla, jag tror att vi har... Jag interrupterar blå. Döda stjärna. Nej, alltså... Vi har fler döda nu. Alltså. Dö safe hörni, spring bak så vi inte behöver ressa. Dö safe. Så vi inte behöver ressa. Kör DI någon också, paladin. Det känns som att man är lite rädd för att göra fel. Så man säger ja, fast man inte förstår instruktionerna. Så jag tror att vi får ta och... Ja, jag får fixa en... Alla nya, alla grej. Färska får liksom... Ni får inte säga ja om ni inte förstår. För det ni förstår inte. Alltså, det förstås inte menar jag. För det sker massa heals som inte blir interrupted långt innan det har börjat kajka ut. Jag sätter mig på mute och fixar ett interrupt target grej. Och Pinglan, Harry, Poolboy, har ni så att ni ser enemy cast bars nu? Ja, men jag har en. Ja, det blir en perfekt julklapp till dig redan på level 50. Yes. Pinglan har du också? Jajamensan. Får jag bara föreslå Argo, istället för ett makro, kan vi bara plocka matte luri på blå, poolboy, iskall på stjärna, skurt på skall och vem är sista rogen? Vi har en till va? Eller en warrior på kryss. Per Axel på kryss. Det var det jag försökte göra innan, men jag tror inte att folk hörde, så jag tänkte jag skriver och spammar det istället. Ja. Tror ni det blev jävligt mycket communication, typ dubbel interrupted och sånt, men för vi, om vi kollar interrupten på nu blir han nyfiken redan på vad det var jag hade skickat till honom. Nej, det gick bort, det gick en hel del hills som gick igenom väldigt tidigt. Har du problem med aggro eller för lurig och matte i alla fall, tog skit mycket skada. Ja, jag stod alldeles för långt bort och var inte beredd när Prime sprang in. Och så resistade Fairy Fire och sådär, så jag fick inte någon rage eller någonting. Det var jag som var felplacerad från början bara, så det var mitt fel. Jag
Prime, kan du tänka någon av adsen istället så kan Zacka ta bossen för att du kan inkrypta? Sure. Jag tar skall då, eftersom jag kan bygga threats. Ja, men det blir bra. Tar du skall? Vem hade skall innan? Var det Harry eller? Du sackade två targets nämligen. Jag hade... Precis. Ta valpen, kryss då. Alltså jag kan också ta kryss, det är ingen fara. Precis, så du tar kryss då, valpen. Ska jag ha tanken eller ska jag byta tillbaka? Nej, du tankar fortfarande i taget. Vilket taget hade du? Jag hade kryss. Ah, okej. Okay. Jag hade stjärna och square. Ah, okay. Så valpen. Ta, vad heter det, square då, valpen. Jag är inte bra att tanka båda två om jag ska bygga aggro på en nu. Så jag måste få en target om jag ska tanka. Så Argo går in och plockar ett tag. Det är bara party med oss. Stjärna har vi kvar. Ja, det är bäst om jag tar skall i så fall. Så kan jag bygga mycket aggro på den snabbt. Behöver jag inte hålla tillbaka sina DPSer. Ja. Tar jag stjärna då? Visst. Jag tar bort Salvation. Nu släpper jag tankingen då. Nej, du håller kvar ditt target. Du håller kvar ditt target bara. Okej. Så det är ingen som tankar två den här gången och så hoppar Argo in. Precis. Vänta, så här då. Jag tar skall. Harry Boy tar kryss. Valpen tar square och Prime tar star. Ja. Jag healar Argo då, så byter mentor från Zacka till Prime. Så, tror jag. Men nu finns det inte så mycket mer vi måste hålla på att skriva om, va? Jag håller på att skriva interrupt-listan. Det är det, det tar tid. Det är så, jag vill. Men vi har ju sagt den alldeles nyss. Nej, det var tanking väl? Nej, vet du, vi kallade ut Rogue-sen. Jag kollade dem innan, men är du snart klar, Argo, så kör klart den. Ja, jag är precis klar. Ja, det är bra. Då tar vi den enligt listan istället. Det där, läs det där tydligt. Det ni gör det är att ni går, även om vi ska döda skall först, det betyder att ni som har en interrupt target, ni stannar med den targeten hela fighten. Så det spelar ingen roll om det är någonting annat som är skall, ni rör aldrig något annat target än det som står i listan där. Och sen såklart när skall dör först, då kommer ju Luri och Matte gå på kryss, så då finns det ju flera som kan interrupta, så det blir bara fler och fler och fler. Så det blir Poolboy och Prime och Per-Axel, Valpen och Pinglen som har störst ansvar, för ni kommer stå och interrupta hela fighten. Eller yes. Så längst liksom. Yes. Jag ska bara potta upp så jag är klar. Är Per-Axel här också? Jajamän. Gött. Jag är redo. Yes. Motava. Nu kör vi. Går in.
missade en interrupt där. Tankar de ihop också, hörni. Tankar de ihop. Vem är det som inte interruptar? Chris? Chris? Jag tog första, tror jag. Jag tar den här. Snyggt, hörni. Mycket bra. Fan vad de där chattrutorna är i vägen, alltså. Lennart gillar du valpen. Eller ja, fan det är min jävla... Vem är det som gillar Harry? Alltså sjukt hur mycket så lättare det går när man har assignat ordentligt. Det där var ju spar. Ja, det blev för grötigt från början. När vi inte hade tydligt exakt vem som är vad. Jo, jag har valpen. Men han tog så mycket skada på en sekund där. Ja, det... Bra jobbat, Kuber. Ska vi se om det kommer någon mer priest loot. Rätt läskig fight att hila där i början, så måste jag se. Ja. Mm, det blir mycket cluster där. Det går från att vara liksom ganska jobbig healing fight till as enkel på typ 30 sekunder. Mm. Ja, man fick ju trycka lite på wipen, då var det ganska jävla. Warrior skadar mycket alltså. Fury. Inte en enda debuff. Nej, jag har svärdet, ser jag nu. Nevermind. Jag tryckte faktiskt min yxa, men den bytte inte. Okej, den ena var inte så bra. Alla som kan ha en tvåhandare som inte har någon, ja, någonting som är bra, bara rolla på den där. Det... Boom! Ja. Gimli. Det är nu det kommer droppa Wild Growth Shoulder Shens eller rollen etta på dem. Det är Risk Guard, är jag som är nästa. Förutom Tobbe också, men han är inte här. Jag måste gå och proppa i mig lite penicillin. Kommer snart. Gör det, gör vi. Ja. Grattis, Gimli. I just want to thank my mom. Ja, det är stort. Är det inte roll på... Vad sa du? Är det inte roll på... På vadå? Razors. Det är ju... ska vi se. Du och jag har samma. Ja, i så fall är det ändrat sen vi gjorde lootordningen. För jag går på, jag kollar inte i önskelistan utan jag kollar i lootordningen. Men kör roll på den då. Nej, men jag kollar i dokument. Jo, jag menar om du scrollar ner där så ser du lootordningen och den gjorde jag... Lootordningen gjorde jag efter vi hade låst dokumentet. Antingen så har jag missat dig då, eller så har det att jag ändrats ordning efter. Okej. Men vi kan köra roll på den om du vill. De är inte jätteviktiga så. De där kommer komma fler gånger. Nej, ta dem. Alltså jag har ju mina previs, så jag är rätt lugn. Ta en roll, grabbar. Rolla nu. Ja. Kör. Vi vill se lite action i chatten här med... Rock'n'roll! Ajajajajaj. Titelförsvarare. Undisputed! And still! Jävla, så jävla bergsäker, men bara vi tar en roll. Inga problem. Nej, men ta en roll, smacka. Vem är tankigast för den här fighten då? För att ta en liten vänt. Just det, jag fick tanka Lava Spawn. Jag tänkte på... Boston. Jag och Harry tar Lava Skinn och... Harry. Adson.
Du kan köra saker. Åh, mums, vad barbecued man blir alltså. Härligt. Passar nu i vinterkylan, vet du. Få upp värmen lite. Tyvärr inte, Argo. Jag lämnade... All right. Om någon konstnär så lämnade jag alla mätes i banken nu. Har du den enchanten förresten? Bracers 9 styrka, ja det har jag. Gött, hur mycket är det på den? Den är dyr va? Nej, inte så farligt. Jo, det är inte den som är 8 greater? Eller nej, 6 greater och 6 illusion, men jag har fan fett med greater nu alltså. Mm. Ja, nej, så det har jag. Jo, det har jag. Jag har typ 40 greater. Jävlar, de får man ju typ en gång varje fullmåne liksom. Ja, jag vet. Men jag har typ mest gett ut massa Crusaders och Healing Power sist. Det är bra. Alltså, hur ligger folk till med sin durability? Hello? Hello, team? Sådär. Sorry, jag drack mig. Vi... Ja, okej. Okay. Och Prime står kvar i det tankar. Ja, men jag fattar inte att han dog. Nej, jag fattar inte heller det. Västgötska lugn. Okej. Okay. Hej på dig, det är trevligt. Ja, okay. Snart tryckte i sig 120 magevatten. Är någon som vill ge mig lite mer eller? Tror ni det tar lite tid för sista weaponskillen eller? Har vi haft den de tre senaste bossarna? Du kör ju med svärdet. Ja, men alltså jag har inte gjort. Löste vi tanken, eller? Ja, Harry tar blå, jag tar kryss. Yes. Här kan du köra sköld sånt där, Harry. För de behöver inte dö. Vi kommer plocka dem bort till vänstersidan. Så du bara ställer dig på mig, Harry. Så tar vi bort hundarna från bossen. Då ska vi tanka dem hela fighten bara. På vänstersidan, typ där den blåa är, bara lite längre upp mot oss. Liksom. Ja, mot de här pelarna, typ. Du kommer se vad jag ställer mig, så det bara följer upp. Jag bara haka på, vet du. Ja, jag ska försöka hinna med. Det här är bra. Jag skulle vilja ha en Kings också på Sacki, tack. Kan ta en liten rackare. Ja, jag var AFK. Jag är tillbaka att det kommer. Kan ta en liten rackare på Pingland, man. Så healar vi. Kolla healing-chatten, liksom där. Vem ska vi ha, Sacka? Skit i yxan nu, Prime. Jag tror det blir viktigt med rage på den här. Uh-oh. Frillan står som AFK för mig. Jag tror han skrev att han ska upp och pissa. Mm. Vi kan börja. Harry dog direkt. What? Valpen kan du ta. Gilla valpen nu då. Valpen. Valpen död. Dra bak.
står in på sacken. Jag står in på sacken. Jag dubblar. Ja. Lägg all hit på sacken. Ja. Harry är tillbaka. Ja, okej, Harry tar den. Harry är helt obuffad nu, så det är nästan bättre att sacken kör. Lysmasken, kan du inte köra en stämmerna på Harry? Jag swipar på så jag är med ifall att det skulle skita sig. Harry har typ aluminium gear, va? Alltså jag bara undrar, ingen diss eller så, alltså jag... Det är papper snarare. Det är typ en säck nocco-burkar som man hoppar ner i liksom och så kör man. Nej, jag har faktiskt bytt lite, jag har 4 plate items tror jag. Sånt ja, bra. Nu ser det stabilt ut, men han försvann ju rätt snabbt där. Men jag har halva nocco-burkar och stekpannor. Stekpannor är bra grejer, det ska vi inte skämta bort här alltså. Fan, jag håller ju ändå aggro på den här jäveln. Så jävla nöjd också. Ja, men det var ju kul ju, det måste ni erkänna. Oh, blast shot. That's lurig. Nej, eller Rask inte heller. Nope. Nej, det är inte. Fan vad kul, tack. Scenarion, vad fan vad roligt. Har du den, Zacke? Fortsätt hela grabbar! Zacke, har du scenarion? Chest? Ja, fan jag drog på mig den förra gången, vet du. Nej, men vad i helvete. Jag kan ta ett till, kan jag enchanta olika, vet du. Det är mysigt. Chesten. Går ja, till... Ja, fan kul. Alltså, Jesus Christ. Grät sura mer. Vilken jävla runda. Fan vad gear du blir. Fan vad kul. Ja, det är bra. Skitkul ju. Ja. Fan, han kommer inte vilja göra en enda dungeon för att levla nu. Han kommer bara glida in till nästa MC level 56 bara. Vad är det här nu, grabbar? Vilken loot har du nu? Och han kan inte equippa någonting heller. Nej, exakt. Exakt. Ligger i väskan och väntar så här. Ja, härligt. Fan, han kan ju gå AFK till nästa raid, det är lugnt. Nu frågan, kan vi kolla vart Rask är någonstans innan vi kör Domo, om han är runt hörnet? Rask? Ja, han skulle komma på 30. Ja, sa han det? Ja. Mm. Så han räknade ju med att vi skulle vara klar då, så därför har man inte sagt. Men det var fel! Men det var fel. Det var det. Jag skrev nu i... Han är online på Discord. Han svarade den, eller? Nej, jag taggade honom nyss. Fråga. Mm. Han skrev ju tidigare idag. Men vad fan, Rizaz har ju höjt upplösningen, ser man ju. Det där är fortfarande en fruktansvärd upplösning. Ja, men han har ju höjt. Kommer inte ihåg hur fan det såg ut förut. Eller säger att han har typ andas på mobilen när han tar kort. Så det ser ut som att han har så här anti-aliasing. Flopp på kameran. Okej, nu kommer vi snacka ihjäl oss på den här fighten. Vässa öronen, grabbar. Mm. Buffa alla med Shadow Protection Potions, eller Protection Priests. Lys, du kör 6, 7 och 5. Uramir 3, 4 och jag 1, 2. Det är ju healers. Oj, Prime, har du disenchantat scenariot? Nej. Nej, bra. Ge den till Mentor då. Jag är ju helt säker på att han hade. Mentor, det måste vara den raiden du inte var här då, när den droppade förut. Mm. Traila mig då, Mentor. Jag står längst bak här, vägen. Så skriver du lite försynt nu, bara, kan jag få den? Vad ja. Så här, grabbar, är det så att det blir något knas med looten, så säg till. Som ja, innan han har koll på melee physical damage listan. Resten får vi hjälpa till med. Ja, exakt. Det är därför jag står där längst bak och stampar för att komma fram och DPSa igen. Så jag skriker till alla, hjälp mig med looten.
Det är det bästa beslutet Micke har tagit någon gång. Ska vi låta? Gillar du Matte? Vad heter det? Alltså, det händer ju grejer då liksom. Vi har ju alltså alldeles, det känns ovant att inte ha 12 mages liksom. Då har vi 4. Det känns ju rånt. All we need, ja. Man. Har vi någon battle rest redo? Men alltså jag skojar inte, alltså överlever Harry liksom, eller snubblar han på den här dödskallen så ligger jag fram och dör typ det första som händer. Nej men Harry, du kör du potten då? Och kan de buffa han. Harry, för han har ju ingen buffs ju. Eller är det bara jag som inte ser dem? Ja men alltså, är det någon som cursar honom också eller? Som inte säger. Ja, men jag tror inte det är så jävla illa. Han ligger på 5-5 stabilt. Ja, då ska han tanka. Harry, Craven, Ragge. Inte redo. Sack, jag ska ju tack. Okay. Jag tar högerkanten igen. Mono ska grön. Harry ta en av valpen än, eller nej, Argon menar jag. Jag tar skvall, precis. Så jag behöver en healer. Sack, jag tar 2 stycken. Ja. Sack, jag kan ju ta Mono och grön då. Och så kör Harry blå. Jag kan ta den sämsta healern. Vem är manad att ta på sig jobb? Ja, men alltså, jag kan ju ta Seton Warrior med first aid. Jag kan ta Uramir med mig. Ja, men jag tror det är svårt för Mantor att hoppa in emellan, så han kanske. Okej. Okay. Det är fan ingen schysst jobba någonstans där alltså. Ja, men vem ska köra på mig då? Ska Mentor köra Mentor mig? Mentor ska köra på dig. Hur bara hade jag blå? Sorry Jimli, jag ska inte lägga mig i. Okej. Bara blå. Ja. Och du ska tanka här någonstans. Ser du där Sacka står? Du står till höger om man är en bit bort. Ja, de gör AOE, så du får inte tanka i närheten av Sacka. Ah, jag kommer se till om det behövs mer avstånd bara, så det är shit. Ah, där någonstans. Gör det. Yeah. Yes, let's go boys. Everyone is ready. Hör en healer förresten, Jimli? Ja, det är jag. Puff. Ja, det är jag. Tung. Ja, vänta, jag har fan inte fått några grönor. Vänta gubbar. Så, nu kan du köra tror jag. Säger jag på 30%. Sorry, jag får bort honom från. Missat 2 gånger. Ja. Så kliver ut lite längre till och sådär, ja. Bra, snyggt. Yes, jag tar en ny gubbe här. Tar stjärna. Den mage som inte fick någon att polymorfa nu kan ju hjälpa till och se till att de andra är polymorfa hela tiden. Ramir, hoppa in och heala Sacka rätt mycket. Så får Mås försöka attacka Raiden så gott de kan. Jag tar de andra 34 boys. Ja. Du har det här. Bandagera nu Mili, bandagera nu Mili. Det är för mycket demand på healers annars. Ja. Nu får inte Mili göra skadorna. Ta och bandagera upp nu hörni. Säkert ha stryk. Jag är på Puff Rensid precis. Matte, bandagera. Den är på cooldown. Eller potta då. Kommer healen direkt här. Det här är sista healen nu grabbar. Ni kan stunna den här, bara så ni vet. Så stunna den helt och hållet. Så går ni rakt på blå nu. Efter den här. Rakt på blå. Nej, vi tar den och sackar så här. Ta skall här. Du är säker? Ta skall. Jag jojoar fram och tillbaka ganska mycket. Ja, men jag menar, du borde kunna ha koncentrerad healing på den nu. Jo, men min greater shield, stone shield, gick ut precis nu med, så det är lika bra. Det är lika bra. Hjälp till med Harry om ni kan. Jimli kan ta Harry nu. Just nu är jag ganska lugn. Jag sitter och spammylar Sacka, men jag ska... Hoppa shield wall nu då Harry. Jag har bara... vänta, men räcker. Jag håller Harry så att jag... Bättre att spara... Jag hoppar det. Det är nog fel på Major Domo nu. Han clear är fortfarande... threat alltså. Fan, Prime, nu förstörde du hans chans att toppa damage-miten.
Ja, ah, men det är bra att de bärnishar där, fast du säger sådär. Men han gjorde ju det för din skull. Det var ju inte för att... Lankaloten får vi säga. Bra styrt med så lite folk. Ja, jättebra. Ja, verkligen. Jättebra. Healer ska fan ha en bra eloge för den här fall. Ja, man hade mig bra där som fan. Åh, jävlar. Nej, men det är första gången vi ser dem ju. Fan, vad fett. Nej, jag tror Mentor har dem. Mentor har dem redan. Skämtar bara. Alltså, det här är ju galet för Uramir. Ja, det där är sjukt alltså. Fan, vad kul. Ja. Är det Uramir alltså, som... Uramir kliver in och bara... liksom har paraply för att inte bli helt jävla... Får du fan lämna? Tråkig rid. Han har ju fått en jävla käftsmäll med loot liksom. Det är när han joinar sin main guild sen. Yes, vi kör... Har vi dansat roll... allt? Förresten. Ja, det har vi. Back to food. Vi kör roll på de här. Suid, vi kommer låta dig stå över på shouldersarna just nu, eftersom vi har haft ett gäng som har varit med varje gång. Rimligt. Mm. Du kan rolla ner och se om du skulle fått dem. Gimli! Är det Gimli som tar den? Rolla. Ja, men... Vill du ta? Gräll, Gimli! Hur länge sedan var du? Köpte, undrade dig någonting själv. Du är som min morsa, hon har inte köpt en present till sig själv så länge hon har levt. Rollen lyssnar på dem där. Gimli Åkesson får sin första loot på typ 7 veckor. De där är ju jättebra för BVL. Ja, verkligen. Vadå, specifikt BVL eller? Ja, för här kan vi inte använda förut. Sen är de värdelösa. Jaha. Kan ni använda chatten och rolla? Om ni vill ha dem. Har jag healers här eller? Det är bara en surger. De... Jag är med dig. Jag har hots for days, gubben. Spring bara. Rätt skillad. Jag är här också. Så, om det är någon som har någonting i sin lista och jag säger roll, då får ni skrika. Annars så kommer jag bara skicka ut dem sådär. Jag har en kvarn i dag. Tala nu eller för evigt. Vänta, fick ni inte den där nu, eller? Eller jo, fick du den? Jag ser inte i min chatwindow. Killad fick den. Ja, ja, bra. Killa. Hörrni healers, bra jobbat på Domo. Fan vad härligt. Mm. Det här kommer vara så pissenkelt i jämförelse. Så. Jag kan inte vänta med Ragge i 27 minuter så jag har rekast den. Jo då, vi tar en sån där utdragen pissepaus. Dra på Onyxia. Ja, eller hur drar Onny och kommer tillbaka. Älskar det bara. Nu vill jag att vi tar några minuters paus så att alla paladiner kan göra ett makro med Leon Hands slash target Argothic. Så sätter ni det på key ettan. Binding 1, ettan till nollan. Så man kan rulla pannan i tangentbordet så att allting blir Leon Hands. Vi bindar alla knappar till det. Binda bop. Vi har inte tillräckligt med paladiner, Simon. Du har inte överlevt en enda Ragnarsfight, va? Nej, sluta. Men alltså, så här, på riktigt, det beror ju till det på mig. Vad sa du? Nej, det beror det på mig. Nej. Men det måste alltså det måste ju vara någon, nej men det måste vara någon threat reset som sker och att vanligtvis eftersom jag stannar ute så hinner du få tillbaka threat bara det på sig, det är alltid under 20%. Alltså jag dör ju på typ 25 eller på 5%. Mm. Och då har jag hoppat det... recklessness och pots och allting liksom. Excuses. Jag sa det förra gången, när han gör Hand of Ragnar och sen så smäller det iväg så är det också en threat reset i den. Så att ni vet om det. Så med liv, DPS framförallt, tryck inte på så fort ni bara kan utan vänta någon sekund med att exekuta det i slutet.
Annars så slutar nu som Argo gör. Mili som dricker nu, tänk på att inte hoppa genom lavan efter när jag dricker den. All right, innan vi buffar så ska vi göra en sak, och nu vill jag bara nämna en grej. Förra gången så var jag schysst liksom. Vi brukar köra så här, vi brukar köra lite raid tax på 10 guld bara för att vi ska kunna ha pengar på guildbanken så vi köper recept och så. Jag körde så att alla kunde skicka via mail bara för att liksom lita. Då fick jag in ungefär 40% av det som ska. Så, nej men vänta, trade dem inte. Vi gör det igen nu. Snälla, var reko och maila 10 guld för raiden sen när vi kommer tillbaka. Det är asbra. Vi köper nämligen recept, crafter, yxor och liksom sånt som enchantar vapen och allt vad det som krävs. Plus att om det är så att någon liksom får någonting som vi väldigt brådis måste bygga, om vi skulle behöva bygga Ragnaros hammaren till exempel, då kommer givetvis guildbanken tummas för att göra det. Innan vi gör någonting mer nu så finns det en raid upplagd för nästa fredag. Alla som är här inne nu går in och signar, oavsett om ni kan vara med eller inte. Hörde alla det? Så vi kommer inte göra någonting mer nu först. Vi har 32 signaturer på raiden. Det spelar ingen roll om ni kan vara med eller inte. Då signar ni antingen absence eller, ja, you know the deal. Så innan vi är klara och har fått 32 signaturer så kommer vi inte göra någonting. Eller nej, inte 20. 24 va? 23, 24. 6. 26. Men då signar, ni behöver inte säga varför ni inte kan vara med. Då signar ni bara absence. Det är jätteenkelt. Det är inga problem, ni behöver inte förklara varför ni inte kan komma. Det är bara att skriva absence. Eller vänta lite. Var inte socialt trevliga och berätta lite om ert liv, utan gör bara. Jag vill inte höra er skit i det. Jag vill inte höra det där. Jag vill inte höra att det finns ett liv här utanför. Mm. 30 stycken sådana, två som inte har signat. Jag ska till Polen med tjejen. Uramir kan inte klicka i. Bra. Okej, då är det en som inte har signat. Uramir, du vet att du trycker på symbolen nedanför posten, va? Han hade anmält sig till idag, så jag tror han vet vad jag gör. Men konstigt att det inte funkar nu. Ja, men bra. Där vi, ja, exakt. Det blir färre och färre healers alltså. Mm. Alltså jag ska på semester, så att det är så här med tjejen. Annars hade jag varit här. Köp en laptop på Black Friday. Prioritera. Vem man har dejt, det är bara vi igen, så han kan nog komma nästa fredag. Harry, kom tillbaka hit upp så ska du få lite buffs också, gubben. Ja, ah, tack. Så du kan veva på som en jävla kung, även om du inte har recklessness. Så. Nej, jag vet, jag sabbar så sjukt mycket. Jag vill inte ha några jävla buffs längre, skit i detta. Nej, jag kan lika gärna göra som Harry, gå och dö här. Too soon. Nej, jag kommer aldrig. Jag kommer aldrig sluta med det här. Jag ska visa er. Jävlar. Argo kommer inte poppa recklessness. Han kommer gå in och ta killboll den här gången. Kvarn tradar med en hellstone. Tack. Schysst. Jag vet inte om jag uppskattar det där egentligen. Ska vi se. Vi kör ready check så ställer sig folk... Är det någon här inne som inte har gjort Ragnaros förut? Ja, ni som har varit med förut ställer när jag var det och så ser vi. Och är det någon som... Är det... Ni som ej har... Skriv... Lennart, du kan komma och krama mig, fan.
Vi kan stoppa på varandra. Mus. Okej. Okay. Kan någon... Är det någon som har en fire res över det? Okej, jag till Uramir. Jag har nog. Jag har med. Bara... Ge honom två stycken då, så att han är... Får du dricka en nu direkt? Igen då. Jag har den här borta, jag fixar den. Hade en kvar, ja men du behöver två. Tänk på att... Jag bjuder på dem den här gången. De där potsen ska... som... Ska vi rummen få ställa sig med Skilla där borta, så några Gila och de här. Jag vet inte hur många, ni är väl, de andra står med i miligruppen tror jag. Alla brukar fixa på andra sidan här, men han är inte här. Men... Om det är någon som inte är in range av en healer, så säg till. Hur mycket elemental fire får ni andra på den här instansen? 7 miljoner. Men ni vet du vart du ska stå? Ja, det där blir jättebra att stå på Exidium. Skuggan. Bra. Skillad kanske kan, du och Sol kanske kan stå tillsammans. Alternativt att Sol går till Craven. Nej förresten, Sol, nej du kan stanna, det blir jättebra att stå där. Skillad, du kan gå till Craven så får du lite backdrop där bakom dig så att du inte flyger iväg så långt. Där ni står nu, om ni blir ivägnockade så springer ni tillbaka och ställer er med den ni var på. Ni kör en jävla buddy system och håller an med varandra hela fight. Precis. Precis. Kom igen nu DPS. Det blir lite extra weight on your shoulders. Är du makrot redo, Lennart? Yep. Yeah, everyone is ready. Då är det bara att snacka. Snacka med snäll. Nej, jag är så jävla nervös nu alltså. Känns mig... press på mig. Ja, lite press är det allt va? Ska vi se. Du får en sån här strength jojo också, Prime. Hey. Allt för att rädda Argo den här gången. You have awakened me too soon. Prime, säger du till när vi kan gå in? These mortal infidels, my lord. They have invaded your sanctum and seek to steal your secrets. Incest to run rampant through the hollow core. Now you lead them to my very lair. You have failed me, Exodus. Justice shall be 5, 4, 3. All right. 2, 1. Now for you, Incest. Boldly usurp the power of rampant. And we're off. Now you shall see. Miljut. Kom in. Nu har inte lög. Han var jag. Miljut. What? Yes! Fan vad skönt! Hej, kom att brötspå lurigt. Nej, jag inte det.
Hila Sacka har aggro nu. Sacka har aggro. Kolla immunerna brevar på. Mili ut. Taunta. Sacka dog. Nej, det går inte att tanta honom. Kom in igen. Joho, eller gör du inte det? Nej. Jag kan svära på att jag gjort det. Har du ser på mig, mentor? Eller är det Golan? Fem minuter. Ja, Robin inte. Ja, ja. Då är det där. Ut med Mili. Vänta, kom in igen. Nej. Jag dog. Ja, fast den här vändan ser bara rakt mot mig direkt efter. Alltså jag hann inte. Jag bara, alltså nu är det hårigt på DPS:en. Nu har vi torskat både Luri och Argo. Det är inte bra. Tror att vi har skurt iskall och... Mili ut. Bort med er. Skärmtangentbord. Dissa inte. Stå kvar. Kom in igen. Tryck på nu grabbar. 5 sekunder på oss. Nu får ni poppa recklessness och execute. Det bara står autoattack här så vi... Kör. Annars kommer jag fan behöva poppa recklessness. Kom igen nu. 10 sekunder. Veva på. Stå kvar och veva. Nu poppar jag recklessness. 5. Ja, jag gör big DPS. Kom igen. 1. Ooh! What? Hej, bra jobbat alltså. Not even close. Ooh. Crown of Destruction! Nice. Det där var jättemärkligt alltså. Där gick jag på riktigt in och slog typ 2 auto-attacks och sen vände han sig mot mig. Samma för mig, jag sprang till mig efter det. Ja. Men där var ju Sacka död också, så det måste ju vara någonting med threaten. Men Sacka dog väl när han tankade? Ja, jag dog. Jo, men att han var död menar jag, och därför gick det inte att... Ja. Ska vi aldrig få vapen från Ragnar? Eller? Nej. Fick ju The Needler. Fucking... Stormbrage. Kan ta en resa, killar. Nej, så on the ground. Hej, såg du nära det var bara så? Ja. Det är så jag. Grattis Sacka på tier 2. Visst har alla paladins utom jag och Zoid i tier 2 lags. Skriv om ni inte har. Tack. Oh, Cloak. Zoid. Fast de är inte för healing va? Zoid har sällan under så. Men det är du också. Ja, det är PvP-roll eller så. Typ av specs för att man vill ha dem. Ja. Yeah. Ja, du fick mina shoulders innan Rimli. Nej, men jag vann slog det. Slog jag Sacka med skärmtänd på nu, eller? Vill du ta en Gimli, eller? Nej, gjorde du nog. Jag ska se vart det är. Jag ska se om jag kan trada till rätt lag, så jag behöver inte båda. Ja, just det. Samurai, det är en fan. Kan jag ställa en fråga till någon som är kunnig här? Det gick inte att trada. Om man vill ha ett tentport som inte låter... Fråga inte Argo. Nej. Ska vi se, Crown of Destruction Soul. Får jag ta looten bara först? Absolut. Den där ska till Soul va? Nej, stämmer ej längre. För du ligger först i listan nämligen. På den. Okej, okay, men... Är det så att den där Crown of Destruction är den bättre än tier 2? Överhuvudtaget. Okej, okay, så i så fall borde Hunters kanske inte vilja ha den där som alla kommer få tier 2. För jag tror att Smackadin är sugen på den där va? Crown of Destruction. Oh ja. Då vill jag ge den till honom i så fall. Är Hunters okej med det, eftersom ni får tier 2? Och svara nu. Säg inte bara ja om ni inte är det. Så prata. Speak ja, exakt.
Ja, det här betyder inte att Argo försöker få er att göra någonting. Säg det ni tycker och så kan vi move on. Argo, kan du ge mig skitlooten bara så kan jag ta portalen sen? Yes. Så. Skitbra. Grats smacka. Judgment, hur blev det med dem? Jimmy? Ja, vi snackar lite. Han svarar precis, jag ska säga. Du får dem så länge. Så får du trada dem sen i så fall. Säg på att båten kan vara full smack med hård nu i Menethil. Vi splittar inte raiden idag allihopa, så stanna raiden. Cloaken ska till iskall, va? Vi ser det rätt. Ja. Grats, mannen. Jag tar plus en chans. 5 FPS är det på den shoulder, eller cloaken. Och 25 DPS. Nej, plus 5 FPS. Jaha. Vill jag behöva det? Jag tror jag tappade 5 FPS när du går till. Blev många fler pixlar att hålla koll på. Ja, exakt. Det där med membran och tangentbord, är inte det de här... vad heter de? De här grejerna under tangenterna man pratar om då? För jag hade ett mekaniskt för några timmar sedan. Och det låter som fan. Det beror på vilka switcher du har. Det finns olika typ färger på switchar som låter olika mycket. Färg? Ja, alltså man pratar om röda, bruna, blåa, gröna där. Okej. Jag kollar på den på nu, det står ingen färg. Men sluta prata om ditt jävla tangentbord. Det är bara massa konstiga lampor som blinkar och allting. Jag måste lita på det ändå. Ja, men jag behöver ett nytt imorgon. Jag vill ha tyst. Men jag kan länka det jag beställde. Jag vet inte om det är tyst dock. Jag har inte fått. Köp något och så slår du in det i gladpack bara. Ja, just det. Blir ju typ ljudisolerat också. Jag vill gärna ha ett spill säkert också. Gladpack. Ja, men vad tror du gladpacken var för då, din jävla idiot? Åh, hård kärlek. Det är mys. Det är tur det finns räls, Ricky. Annars hade det varit kört. Jag länkar till dig, Ricky. Och det där jag köpte. Jag har ingen aning på sånt. Det tog mig till att koppla Prime. Jag älskar det här skrattet som kommer en halv minut senare. Alltså, man märker att Matte har feber. För han har 3000 millisekund ping-skratt. Har inte kommit. Så, jag tänkte nu. Säga det. Det kommer komma imorgon. Jag har ju åkt fel. Ja, det är jag skulle till Jönköping, så märker jag halvvägs att fan, jag är på väg till Tranås. Fatta vilket flipp jag hade fått om jag hoppade på tåget på väg till gymmet. Skulle köra... Men SJs taktik är ju att wear us down så att vi liksom inte ska orka göra en statusuppdatering om att tåget är sent längre. Jag slogs av det liksom. Jag har föreläst långt ner i södra Sverige. Jag kan liksom